Han satt och swipade på Tinder, hade aldrig fått en match. Han även superlikat Daniel utan någon napp. Men plötsligt hände någonting som aldrig hänt förut. En notis på hans iPhone och allting spårar ur. De skrev till varandra i flera dagar. Han samlade mod till och frågade en sak. Sen satt han där och väntade på hennes svar. Och efter en vecka så svarade hon ja till Netflix och chill. Det är då det kommer hetta till. Under Netflix och chill så får man göra vad man vill. Han förberedde allting in i minsta detalj. Han la rosblad i sin säng, han tände ljus överallt. Då hörde han någon knacka på hans dörr. Han blev stel som en pinne, svettades som aldrig förr. Och där på trappen stod en vacker tjej. Han sa välkommen in till mig. Nu var det Netflix och chill. Det är då det kommer hetta till. Under Netflix och chill så får man göra vad man vill. När hon var på toaletten snart en timme och en kvart, misstänkte han att någonting konstigt var fatt. Han sprang ut i hallen, där stod dörren på glänt. Han fattade inte hur det kunde ha hänt. Det var ju Netflix och chill. Det var ju nu det skulle hetta till. Under Netflix och chill så får man göra vad man vill. La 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 la. La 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 la.